21.30 eller Matte 2C 21.32. Med kvadreringsreglerna kan vissa multiplikationer utföras snabbt. Till exempel, ni får den där 52 så blir det så där. 5 plus 2 i kvadrat. 52 i kvadrat och så blir det 5 plus 2 i kvadrat. Och så följer man kvadreringsreglerna och sen så får man så enkelt som möjligt. Och så ska vi prova det själva. Du och jag. Ska vi titta? A. Ska vi börja med? A. 31. I kvadrat kan man tänka på 30 och 1 i kvadrat. Så får man 30 i kvadrat plus 2 multiplicerar med 30 multiplicerar med 1 plus 1 i kvadrat. Så får man 900. 3 gånger 3 är 9 plus 2 nollor blir det 30 gånger 30. Plus 60 plus 1. Så har vi 961. Och B ska vi prova. Då blir det 22 i kvadrat. Är samma sak som 20 plus 2 i kvadrat. Så får vi 400 plus 2 gånger 20 gånger 2. Plus 4. Så har vi 400 plus 40, 80 plus 4. Hoppas att ni förstår 400 kommer ifrån. 20 gånger 20 är 400. Så har vi 484. Och sen jag ska bara fixa någonting och så tar vi C och D sen. Nu har vi C. Och det är 49. Så C. Och det är 49 i kvadrat. Är lika med. Det är samma sak kanske som 50. Aj, aj, aj. Tekniken funkar inte. 50. Minus 1 i kvadrat. Ska bara göra något annat. Och då har vi 50 upphöjt till 2. 50 gånger 50 är 2500. Minus 2 multiplicerar med 50 multiplicerar med 1 plus 1. Då har vi 2500 minus 100 plus 1. Så har vi 241. 2401. Hoppas jag. Och då tar vi D. Och D måste vara 190 minus 2. Det är väl 88. Det är lättare att ta hand om det. Så har vi 90 upphöjt till 2. Det är 81. 00. Minus 8100 menar jag. Minus 2 multiplicerar med 90 multiplicerar med 2 plus 4. Så har vi 8100 minus 104, 360 plus 4. Så om jag lägger den i 8100. Nej, förlåt. Jag kan inte sätta in 4 redan direkt där. 404 minus 360. Så får vi 4. 4. Den här blir 0. 10 minus 3 är det 7. 7744. Jag ska kolla om jag har gjort det rätt då. 7744 är det. 2401 är det också rätt. 961 och 484. Och allting är rätt.
Då avslutar vi den här.